Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Roem's Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad och Gräsdalens Däckservice i Karlstad. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till Glimt TV och ett nytt hockeymagasin här och vi är på väg in i ett slutspel här och det känns ju alltid lite speciellt här och välkommen Roger och Johansson och Thomas Rundqvist. Tack! Tackar! Ja grabbar, det är nu det bästa börjar Thomas. Den här tiden på året är det roligaste. När det börjar bli lite varmare ute och matcherna gäller betydligt mer och det brukar vara feststämning på arenorna. Så att det är kul! Du har ju spelat mycket slutspel och Håller den sig inne då under slutspelet som spelar eller? Ja, det där är liksom bara, bara matcher som gäller. Man går ju, ja, det är absolut. Man går ju in i en bubbla och, och, och en, en, det är så tätt på matcherna så att eh, man förbereder sig på bästa sätt med att äta, och sova rätt, träna och hålla kroppen i ordning. Och så spelar man matcher och sen så eh, pang på för förberedelser inför nästa uppgift. Det är samma, jag själv har varit med på på kanske fler sådana resor än vad Thomas varit i och med att jag spelar i allsvenskan och har varit tränare i allsvenskan och, eh, som ledare. Så att det, blir en, det blir en bubbla som du säger. Eh, och Det gäller att vara i bubblan så länge som möjligt. För när eh, bubblan spricker, då är det sommarlov. Vi mm. ska försöka ta det i en bra ordning här. Men eh, Tabellen, eh, 14 Timrå, 13 Djurgården. Jag hade de 14, 12 här själv. Eh, det var tufft ända in i absolut sista omgången här, vem som skulle ha hemmafördel. Ja, det var jättetajt och det var ju faktiskt eh, väldigt jämnt väldigt länge in i, i säsongen. Eh, för de vann lite matcher och spelade mycket bättre där, framförallt Djurgården. Eh, men i slutändan så, så blev det de två. Ja, nästan väntat, Timrå sa vi ju från start att de kommer att hamna där. Men Djurgården, problem under året, bytt ledare, bytt ut halva laget så att... Ja, håller illa på det just nu. Mm, makeover blir det där. Vad tror du om den serien som, som ju redan är igång här? Ja, nu har ju Djurgården försatt i en, en knepig sits. Man, klart man vill ju vinna sina hemmamatcher och har man skaffat sig sin hemmaplansfördel så de var ju lite på gång där man, det är lite fascinerande hur varje år säsongen börjar så dras serien isär och man säger att ja, nu är det klart. Bottenskiktet är klart och toppskiktet är, är klart mer eller mindre. Och sen så dras det ihop igen i slutomgångarna. och Djurgården hade ju faktiskt, de var ju avhängda en, en stund men, men hade ju möjlighet och på egen kraft Eh, klara sig från det här kvalspelet. Men eh, nu är det som det är och då vill det till att kunna ladda om. Men jag... Eh, på något sätt så eh, tror man ju att Djurgården ska reda ut det men eh, nästa match blir oerhört viktig. Mm, hockey behöver ett lag från Stockholm. Ja men definitivt. Men det är våran huvudstad. Och, och Djurgården... Eh, när de är ute i landet så har ju de mycket support och så att eh, det är ett lag som ska vara i SHL och det är ett lag som normalt sett ska ligga högt upp. Och det är jätteviktigt för svensk hockey. Eh, Malmö 12, Linköping 11. Jag hade Malmö 8 och Linköping 10. Det de är klara för året. Vi, vi lägger dem på sidan. Sen har vi play-in-gänget. 10 Brynäs, 9 Oskarshamn, 8 Leksand, 7 Örebro. Då har vi Brynäs-Örebro i en play-in. Nej mm. det är ju lite intressant Brynäs har ju repats sig lite och Örebro har väl blandat och gett. Så att, men tittar man över säsongen så börjar ju Örebro klara det där och jag tror också att de gör det. Har ja, du en glödhet här för ett tag sedan Örebro? Man går in i, i det här play-in med en lite sämre form? Ja, men eh, man vinner på bortaplan och har eh, två hemmamatcher nu. Va, så att, eh, Örebro är nästan hundra säker på kommer slå ut Brynäs, ja. Oskarshamn-Leksand då? Eh, Oskarshamn vinner första matchen. Det är två andra play in. De här lagen ska vi veta, de ska möta Rögle och Luleå nästa det vinnande lag. Eh, Oskarshamn-Leksand. De har inte haft någon bra form på slutet, ingen av lagen eh, alls. Va, så att, eh, den är väldigt oviss. Eh, Ska inte säga vilka som går vidare där, men jag vet att det är lite backproblem i läxan, Plus att skyttekungen Max Verino är borta för säsongen med sin axelskada. Så att den var ju tuff för Leksand. Nyfiken det med Rivik här också som kommer in bäst i ligan förra året. En, en sån där spelare som egentligen är bra på allt här. Och, och så går det inte laget igång ordentligt, han gjorde ju ett par mål i ett här, till och med här den veckan, så. Ja, men det är ju, jag menar man... Eh, det beror ju på vad han har haft för roll där borta och sådär också. Här var han ju dominant och fick vara dominant. Allting kretsade kring honom och sen åker han över till, låker bort till, till Ryssland och, och kanske får en annan roll. Jag vet inte vad, hur det har gått för honom där borta men... Det är inte så enkelt och mitt i säsongen också komma in i ett lag som har liksom varit ihop sen sommaren. Och, och så där. och helt plötsligt så kanske de ska... Det blir en annan hierarki i laget och man ska börja möblera om lite och sådär. Det, det är inte alltid det slår väl ut. Ja, innan man pratade om Rivik då såg ju Leksand... Det var oerhört underhållande att vara där. Ja, men det som Thomas säger. Eh, när Rivik kom in då flyttar man på någon annan och hierarkin är viktigare än vad vi tror i ett lag va? och... Eh, fansen blir jättenöjda med Rivik i, i laget. Men det är också spelare som inte är lika nöjda. Och just att hitta den balansen, det har inte Leksand gjort den, Men samtidigt så är det kanske han som, och kommer förmodligen ta tag i det nu, för nu har de två hemmamatcher. Och han är den kvaliteten av spelare som kan vända det för Leksands fördel. Mm. Oerhört jämn serie. Och kamp på varenda sträckor och varenda har varit ända in i slutet. Vi har ju Färjestad sexa, Växjö femma. Frölunda 4, Skellefteå 3, Luleå 2, Rögle etta. Här då Färjestad som sexa här kunde ju kunde lika gärna varit fyra här som det såg ut i Ja, det kunde de om de hade skött sina kort. Men, ja, det äh, det, det. Jag tycker det är synd att det inte åtminstone grejer femteplatsen så de hade fått möta Frölunda. Det hade varit roligt. Ja, vi pratar om den här lunken. Mm. Jag vet att jag satt där i en sändning och, och, och nästan var förbannad att man gav bort eh, poäng mot Linköping. Och mm. även Djurgården. Eh, I lunken. Men du ser, det är ingen lunk när du kommer till slutet sen. va. Så de poängen där, hade gjort att man varit stenklar fyra. Eh, men nu är det som det är. Va? och det, det är bara gilla läget. Mm. Vi plockar isär ett här lite grann. Som jag nämnde här, Rögle-Luleå. Får ju play in vinnarna, vad va tänker de? Det blir svårt för play in vinnarna att ta någon utav Rögle eller Luleå. Jag, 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 jag säger att eh, varning Örebro. För kan de få till det som de får emellanåt. Så tror jag de kan skaka ordentligt och de har en riktigt bra målvakt i Jonas Enroth. Jag tror inte att vi får se någon eh, sån där eh, jätteöverraskning i det här slutspelet utan jag tror att eh, de lagen som har parkerat där uppe i större delen av säsongen, det är någon av dem som kommer att vinna också. Mm. Satt där på torsdagskvällen och satt väl och hoppades lite grann på Frölunda i det läget då. och Men och, och sen så blev och det och, och Det här blir bli, bli något annat då. Va? Men, eh, det ser man vad viktigt det är. Men Frölunda i sin tur då, får ju Växjö det är ett jätteintressant eh, kvartsfinalmöte. Ja, det är det. det. Frölunda känns ju, får man stopp på deras powerplay? och det Ja, de har väl inte riktigt haft den formen som de hade tidigare på säsongen framförallt före jul. Men, men eh, man vet ju inte heller hur de har tränat och sådär. Rönnberg brukar väl blåsa på lite grann där under februariuppehållet och då blir det ju en liten dipp för att sen att man ska stegra formen. Så att, men jag tror att de behöver nog få en bra start i den serien för Växjö är inte att leka med. Den är jätteoviss tycker jag. Den, det är dagsformen som avgör. Målvaktsspelet, som har varit lite svajigt i bägge lagen, kommer vara jätteavgörande. Sen har du ju powerplay och veckos powerplay är ju grymt med. junga och grabbarna som, som kommer att leverera, Joel Persson där bak, att uh, liten fördel Växjö. Mm. Vad säger du det som man uh... Nu har varit där år jättemånga år, Rönnberg, och det känns som de har skruvat på alltihopa, men de får liksom inte loss det där målskyttet riktigt. Nej, och vad det beror på, vi jag vet det? inte. Jag tycker när man ser de vissa matcher, är riktigt bra, men sen är det väldigt ofta också de äh, inte är speciellt bra. Men de, och det är faktiskt så här, nu på slutet så hade de ju faktiskt äh, lite flyt. De var under i matcherna, kvitterade och lyckas vinna på overtime. Annars hade de lagen varit förbi. Va, så att, äh, det kanske blir en tidig sommar i Göteborg. Mm, vad, vad tror du där? Ja, nej jag... jag är det överanalyserat på något vis, spel och allting nej, där? Nej, men det kör, är klart det att kör, du, man kör. vill ju gå in i ett slutspel och, och känna att eh, man är på gång och att det känns bra och inga frågetecken utan att eh, det har rullat på liksom lite grann och man känner att formen är på väg och sådär. Så eh, och där har de väl lite att grubbla på. Och, och, men om man tittar på pappret så tycker jag väl att Frölunda har ett bättre lag än Växjö. Men det är, alla måste ju upp i nivå. Så att det Får ingenting gratis. Oerhört kul att det är sådana här matcher här framöver och så går vi in på den, den viktigaste matchen för oss här då. Det är ju Skellefteå-Färjestad och ja, kändes, ja, det kändes lite... Jag hade hellre sett Frölunda som jag säger att, eh, två bra målvakter har man, lindvall Strasman man har bra backsida med Pudas som kanske är den stora är framåt, då, men fler bra backar. Forwardssidan, den, den har de gott om bra spelare. så Färjestad får du göra den här gången, Hage. Det är ju ingenting som talar för Färjestad. Absolut ingenting. Men det är det som gör att det kanske talar för Färjestad. För man har ingen press. Det är egentligen bara att gå ut och, och göra sina bästa matcher för säsongen. Man har väl förlorat alla fyra matcherna, vad, vad jag tror. Så att det finns ju nycklar att, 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 att hitta i Skellefteås spel. Eh, vilket gör att det blir otroligt intressant och, och vilken utmaning. Vad tittar du på Thomas? Du ser, Nej, på men det är ju som Ragge säger, alltså alla måste ju spela sin bästa hockey. Och, och, eh, vi har väl halva laget som behöver lyfta sig rejält för att det ska, man ska kunna mäta sig med Skellefteå. Jag tror inte att det är, alltså det är ingen önskemotståndare på något sätt utan jag håller med dig att det hade varit roligare om det hade blivit Frölunda för det hade man faktiskt haft en chans. Jag tror, jag tror inte att det, de har tyvärr en så stor chans med Skellefteå. Det har det första med Lirus Karlsson, Jonsson och Hugg som de har fått fram där då, och då är det klart som vi tittar på Jocke Lindström och Möller som har Jocke Lindström har varit den bästa spelaren i, i serien efter Jörgen Jönsson. Om vi tittar så efter hans era så har det varit Lindströms era. Och de, en, en sån, de här två killarna får chansen att vinna nu. Ja. Och, och, måste ju eh, höja dem också. Ja, men jag tror att de har ju ett, ett spel så att de, som de är trygga i och som fungerar. De är bra i special teams som man måste vara i ett slutspel. De har bra målvakter. Så att eh, det blir jättesvårt för Färjestad. Special Teams kommer att bli otroligt viktigt. Och, eh, de har inte bara en uppställning som fungerar, utan de har ju två som är lika bra. Va? Mm. Den ena är ju den med Linus Karlsson och den andra är med, med Jocke Lindström och Oskar Möller. Det gäller att inte vara eh, men Thomas vet ju redan vilka som vinner SM-guldet, men någonstans måste vi vara med och försöka förstöra och hitta de här nycklarna, som jag säger. Och sätta käppar i hjulet på, på Sykes som har haft en säsong. Det har bara rullat på och frid och fröjd och hit och dit. Va? Så att, eh, men nu ska de leverera också, de här ungtupparna. Eller mellan ungtupparna. Eh, vilket jag tror att vi... Ja, jag är inte lika övertygad som, som ni är. Färjestad har ju haft en väldigt väldigt tung säsong. Det var tufft förra året också. här då, men Nu går man ju in i det här. Då och det är ju bara att se möjligheterna här. Ja, men vi har ju suttit här i flera andra program och kollat var vi hamna i tabellen och allting. Men nu tar man sig till topp sex, vilket är starkt. Så att, men återigen, det här att du kan gå in, där bara ut och köra och bråka och busa så mycket du bara kan för att förstöra för Skellefteå. Den feelingen, Thomas, när du var med så var färsta i princip alltid favorit. Det kanske har bott några gånger men skönt att komma bakifrån lite så. Ja, men det är det ju. Men... Var det tömma allt. Ja, nej men alltså... Det, det är ju en skön känsla att vara lite outsider så men... Man har inte visat det riktigt, att man kan nå upp på en sån nivå och... Special teams är ju... Ska vi inte ta i för, för hårda ord men... Det har ju inte fungerat. Varken boxplay eller powerplay. Så att powerplay var väl några matcher där som de blixtrade till lite grann men... Nej, det, du, du och så, vi säger att special teams målvaktssida måste fungera. Inget av det har ju varit eh, finalnivå på någon gång under säsongen egentligen. Så att, men ingen blir gladare än vi om de får till det här och att de helt plötsligt allting faller på plats. Så det är klart att börjar du vinna lite då, då växer ju tuppkammen och du, du får en annan känsla och så vidare. Men fram är det direkt annars är det snabbt överstökat. var såg någon träning för några veckor sedan här och det såg mer sammanbitet ut. och högre tempo, det var mer ju i ju, Jag vet ju att du tyckte att det kanske skulle ha gjort detta tidigare? Ja men alltså, man har ju, man, man, för att få den där formtoppen nu, då skulle man ju ha kört ordentligt under uppehållet. Eh, ett tidigare uppehåll? Ja, eh, alltså man brukar ju ta varje uppehåll i, mm. i, som ett tillfälle att bygga upp sig för att eh, ha lite kapital. Eh, till nästa uppehåll så att säga. Och nu, nu... Om det var som de sa innan uppehållet att de skulle träna tre utan nio dagar då kan inte jag se att man har byggt upp sig för att få klara den här tuffa eh, slutskedet av säsongen. Sen om Mitell kommer in och kör med dem nu, ja men det är ju bra men, men det är ju också en svår, ja, det är ju en svår balansgång, för man kan, nu kan man inte köra för hårt. För kör du hårt så blir det alltid en liten dipp och det vill du inte ha nu. Utan det skulle du ha gjort tidigare, haft en kort dipp och sen så skulle formen ha stegrats. Så nu är det ju lite oviss då. Men, men det kommer ju fler år och det låter ju bra om han blåser på lite in emellanåt. Vad tänker du Ja men så är det ju, menar, genom åren så tränar man hårt under varje uppehåll. Och, och... För att äh, spela långt in på våren. Äh, I år är det lite svårare att veta i och med att nu har man höjt kvaliteten och intensiteten på träningen ganska rejält. Äh, hur svarar kropparna på det? Det får vi egentligen se. Det, det, det vet vi inte men... Äh, äh, det blir ju match varannan dag här mot ett äh, väldigt tufft motstånd. Ja, äh, det är underbart. Vilken utmaning, jag säger fortfarande, vilken härlig utmaning. Eh. Hade de mött Frölunda, då hade de varit favorittippade. Det är man inte nu. och, och få gå in som idrottsman, ganska skön känsla tror jag. För någonstans vet vi att i det här laget finns så otroligt mycket kvalitet. Och kan man då få ihop det så här i, i början på april så kan det bli bra. Om mm, vi tittar på, närmare på laget här Dominik Förys han, han vill vi ju att han står på huvud direkt i Skellefteå på fredag. Ja, han, måste han kan städa någon match som vi har. Ja, men det är framförallt det han första matchen också där uppe, innan, när bägge har stått i också. Ja men så här är det ju, Jag menar, han, han har varit okej, okay, men det finns lite till att plocka av, definitivt. Och han måste upp på en räddningsprocent på 92-93, för att vi ska ha en chans i den här matchserien. Och nu får han visa sin storhet, för vi vet av erfarenhet att han har det i sig. Så att, och han, vill han vara kvar här och med ett nytt kontrakt, så är det läge att steppa upp. Lindvallet som blir målvakt i Skellefteå, han ligger ju på det där 92-93. Ja. ja, han har varit väldigt bra och de har ju två väldigt bra målvakter, som du sa tidigare. Så att, Utmaning för forch att äh, verkligen steppa upp. Han ska upp och tävla på den nivån? Ja, han, må, som... han måste upp på absolut bästa nivå för att vi ska ha en chans. Ja, tävla är ett bra ord. Det, han ser lite loj ut emellanåt tycker jag och det oroar. Sen var han ju lite småskadad ett tag så jag vet inte om det är sånt som spökar men, men äh, är lite mer stridslysten vill man nog att målvakten ska vara. Målvakten, du har ju varit med mycket. Målvakten är ju historisk. Det är den viktigaste spelaren. Det spelar ingen roll om man säger. Nej, så är det ju. Det är ju... Du måste ha en av de bästa målvakterna om du vill vinna. Det, det, det finns inte en möjlighet annars. Backsidan här. Det har ju varit Virtanen, som har ju varit, spelat mest här då. Och, och sen så Wikstrand, har ju spelat en hel del också. Albert. Och, men du får ju en i Lennström här. Där han ser ut... Han, det kan ju göra lite grann också. Då. Absolut. Nej, men det är ju, Det har han visat att det blir ett lyft. Det som skrämmer mig lite, det är ju fortfarande försvarspelet. Och framförallt boxplay, hur man ger bort stora ytor i egen zoner. Det är ju... Man ser de här lagen som kommer hit som Bäcksjö, sister och de, de har en box som fungerar och de stressar lite grann och att spela fem minuter i powerplay utan att få iväg ett skott i stort sett för de blir helt sönderstressade Medan vi, vi bara backar in, och sätter oss i knät på målvakten det, det är mycket som behöver förbättras för att det ska bli roligt nu ja, Det är ju en av nycklarna som vi sa, boxplay powerplay, och powerplay och vi vet att de är ruggigt effektiva i sitt PP men där hoppas jag och jag vet ju att de sitter ju nu med, med, med alla matcherna som har varit. Varenda boxplay och powerplay för att hitta de här nycklarna. Eh, sedan när man själv fått powerplay, så är de ruggigt bra på att stressa i Skellefteå. Så att det är inte bara ena hållet, utan det är bägge hållen, som man har ett digert jobb framför sig att kartlägga eh, på bästa möjliga sätt. Mm, vad tror du? Vad, vad kan man göra då? Ja, det gäller att hitta de här små grejerna. En avlastning här, att eh, inte behandla pucken, utan släpp den lite tidigare. Eh, kanske ta mer avslut Än att det ska puckas och puckas och puckas, för att hitta det bästa läget. Eh, jag vet ju inte hur exakt alla powerplay och boxplay har sett ut på, på dem. Men någonting annorlunda måste man ju göra. Eh, men det är ju det här som är utmaningen, att hitta de där grejerna. För att kunna störa själv efter, ja. Mm. ja Bättre intensitet på grejerna. Högre pucktempo, bättre passningsspel. Liksom, och ta lite mer skott om vi pratar powerplay. Alltså, det går inte att tro att man ska passa, passa och lägga in en öppen kassa. utan uh, man behöver ta lite skott och det sätter ju griller i huvudet på, på motståndarna också. Och, och boxplay måste ju bli mycket, mycket, mycket mer aggressivare och att man uh, stör motståndarna på ett helt annat sätt. Du kan ju tänka dig Jocke Lindström om man får halva, halva zon till förfogande då... Vi såg ju här i Löfbergs arena när han kliver in från högersidan och ja. häng, hänger i krysset. Ja. Han, han har de kvalitetera. Absolut. Forwardssidan... Eh, tre hade ju tre OS-centrar bland annat. Och, jag tänker på en sån som Delarås till exempel och det är några killar till. Jag tycker att återigen Ejdsell sett lite, lite, lite bättre ut. Av lite tyngd och lite... För det kommer bli en annan djungel nu där ute. Ja, Absolut. Nej men det är ju som vi säger att alla måste upp i nivå. Det är, det är väl ett par tre forwards som, som får godkänt på slutet men resten måste ju upp i nivå. Det är, nu, nu får du ingenting gratis. Du får inga vinster på halvfart, utan nu är maxprestation. Absolut. Du. Nu ska du upp i ditt rätta jag. Och din. Men samtidigt så blir det ju lite annan typ av match. Jag brukar det bli ett slutspel. Och, och, då måste man plocka ut den här kvaliteten eller kompetensen som jag har som individ för att kunna störa Pudas. Ska man åka på Pudas så fort man har chansen? Ja, men det här är ju inte så svårt utan det är bara att utse någon att varje byte gör det här och det här. Och det var ju det här Växjö gjorde förra året. De åkte på Albert då? När ja, det... när Virtanen var borta till exempel. Så du måste ner på minsta lilla detalj för att kunna såra Skellefteå. Och det tror jag säkert de gör. Men något som är viktigt är ju att orken finns här också nu då? Ja visst, det, så är det ju. Men det är klart att eh, du orkar mer i medgång men att eh, du ska sätta på patrull hela tiden och då hamnar i underläge och det blir en stresssituation och så vidare. Då, då tar orken slut fortare. Så det är väl till att vara på tå direkt när pucken släpps och sen förhoppningsvis kanske få ledningen i matcherna. Då kan du ju rulla på. Hur mm, ska man tänka då? Till en, inför en första match då, en fredagkväll? var lapp på lyckan i Skellefteå förmodligen och det, det, fest det är fest det, där. Det kan de... en göra första målet där? Ja det är klart man kan. Men, mm. men det här är ju... Nu har man ju längtat efter det här sedan i somras. Nu är man här, nu börjar slutspelet och, och eh, säsongen har varit lite upp och ner. Men kan man samla ihop sig och få bitarna på plats och liksom man går in i den här bubblan tillsammans. Och man kanske får lite medstuds här och där. Då, då finns ju möjligheten. Ja, det det är som oroar mig det är ju man har man haft ledningar, och haft svårt att spela på dem. Ja, det har väl varit lite svårare att knyta till säcken. Och, och, men, ja. Vad säger du Ragge? Ja, det är ju det intressant hur en kväll <här> kan se ut. Men, ja, men som, som spelare, ja, de är inte nöjda med säsongen. Återigen, uh, jag har sagt det 17 gånger nu, utmaningen att åka dit och förstöra den där festen. Mm -hmm. uh, alla tippar Skellefteå. Hela hockeysverige tippar Skellefteå. Men då skulle jag själv i, i, i ryggraden känna att Nej, nu jävlar ska vi förstöra det där. Nu ska vi rädda våran säsong och få med oss det här och då blir vi livsfarliga. Och kan du då som grupp få ihop det? Och Jag tycker vi har spelare som, som som faktiskt kan göra det. och Jag kan tänka mig hur Linus Johansson kommer att vara på fredag. Eh, han kommer att vara i ansiktet på dem. Så han från Troja också? Ja. Som också spelar en viktig match mot Södertälje. Ja. Om, om vi byter serie här. Men, eh, jag pratade faktiskt med Linus i, idag. Och jag såg redan nu i hans ögon att det här... Det här eh... Han har bott här lite grann nu, så han börjar kanske få en större feeling för det här. Ja, och han älskar ju sådana här matcher, det, det, det vet vi och, eh, Kan han bara få några fler minuter mindre i utvinningsbåset, han har ibland en förmåga att hamna lite för ofta. Eh, men det kanske alla Ljungbybor har, varit för mycket i utvinningsbåset. Mm. Men det här att man måste, en sån kille som Linus här och några stycken till, de måste ju se till att driva igång det Ja, det är ju den typen av spelare ja. som... Kan göra skillnad? Ja, och som är lite slutspelskaraktär äh, på. Äh, som kan dra laget, oömma och klarar att spela tätt matcher och så vidare. så att, Det är klart, de spelarna blir ju jätteviktiga. Och, och, centrarna överlag blir ju viktiga för att liksom sätta fart på spelet och så vidare. Och, och, så att, det det blir det är ju inte alltid det är samma personer så i, i seriespel som blir dominerande i ett slutspel utan ibland så är det andra som kliver fram. Men, men just den typen, han och de la och, och, och sådana, de kommer att bli jätteviktiga. Oema. Ja och sen är det ju som i ett slutspel, det gäller att vara skadefri. Mm. Det är, nu är väl Rydahl lite småskadad vad jag kunde förstå och lä läsa det här på innan vi gick in i, i, i sändning här, så att eh, han behövs också med sin tyngd och, och, och allting där. Så att det, är så, det är så många pusselbitar som måste falla på plats för att vi ska slå ut Skellefteå. Och då behövs alla och... Eh, men samtidigt, eh, Skellefteå, att mö möta dem varannan då. Ah, jag ser det eh, som en möjlighet. Mm, matchbild då? Vad tänker du? Den tycker jag också är jättesvår för kanske är en räv bakom örat. Som inte vi har sett än. Mm. Eh, men det gäller ju att stänga ner dem. Eh, det är ju deras fart. Eh, de kommer genom zon. Eh, så det gäller att hålla ihop laget. Ha dem på utsidan. Och vara elaka. På, på rätt nivå. Ja. På rätt nivå, så det inte sätter ut som oss. Ja, det, det får ju inte bli dumt, så att säga. Men, du måste ju täppa till defensiven, absolut. Du får inte ge dem... Äh, det de, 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 de är de. skillnad, de har lite skickligare spelare än Färjestad. Ja. Färjestad måste jobba de hårdare. Ja, alltså Färjestad har ju kvalitet också men det måste ju fram och de måste ju spelas som ett lag och det måste ju liksom... Äh, men, men just eh, försvarsspelet måste ju höjas eh, flera klasser mot vad de har visat hittills. För att det, nu möter man ett lag som kommer, de bara sköljer ju över hela tiden. Men, eh, så det, det är väl till att vara eh, alert. På alla ben och fötter? Ja, men så är det ju, du behöver ju du behöver hela laget. Eh, varje, varje kväll. Det går inte att ta en dag ledigt för då, då går det fort. Ja, och en annan. Nu har vi ju inte samma tränare som vi hade tidigare. Men nu, nu, nu kan, det, det, är ju, det finns ju ingen morgondag nu. Nu får man ju tömma det som finns i det här spel. Har man chans att vinna borta, då, då får de spela hårdare på de bättre spelarna helt enkelt. Men det ser vi också. Att, lite mer. Ja, men de har matchat mer eh, sen Mitell kom in. Det har vi mm. definitivt sett. Va? Och, eh, jag tycker ändå man går in med en positiv trend, så att, eh, ut och kör. Vad tippar du? Ser du? Vad <laughs> ja, får jag höra nu? <laughs> nu vill jag höra! Nej, jag um, har inte tyvärr sett något under säsongen som gör att jag skulle tippa med hjärtat nu utan eh, jag tror Skellefteå blir övermäktiga. Så får de en match så mer blir det inte. Ja, då får jag tippa med, med, med hjärtat och, och ordet utmaningen igen att eh, det kommer skrälla någonstans under slutspelet, som inte ni tror. Då sticker jag ut hakan och säger att Färjestad slår ut Skellefteå och Örebro slår ut sitt motstånd. Mm. Jag, jag, jag känner inte för att tippa mot Färjestad. det <laughs> hade Färjestad här inför säsongen också, men jag, jag hoppas ju på att en, en kan ta den här första matchen till att börja med, så att man vet att det här kommer att hålla på ett tag och sen får den ju bearbeta de här äh, bästa spelare i Skellefteå då, framöver. Här då, och, Sen vinner vi med 4-3 fyra, fyra, matcher, vi vinner den sjunde. Där. Kanske, den kommer ju vara där uppe också. Då, och då har de någonting att komma ihåg över samman i Skellefteå. Det, det är så en förtänke. Ja, vi måste, vi måste vara positiva. Ja, men alltså, får, man, får man till det och, och skräller här och slår Skellefteå. Då blir de superfarliga resten av slutspelet. Ja, vi vill ha man, långt. Då har man fått den där kicken med sig och man har skrällt lite grann. Och, vi har vuxit så att då, då kan det bli riktigt bra. Men, men ja, de får upp till bevis. Ja, alla som håller på Färjestad behöver ett ordentligt långt slutspel efter den här vintern eller två vintrar. Det gör vi allihopa. Ja. Mm. ja, men så är det ju. Det är nu nu den här klubben är van att vara som bäst och det var ett tag sedan. Så då är det dags att steppa upp. Roger A Johansson, stort tack för att du tog dig tid. Thomas Rundqvist, stort tack för att du tog dig till. Ja. Och till er andra, ni följer väl Glimt TV på Tele2, Telia, Sappa. Eh, De hittar oss på sociala medier, Facebook, Instagram, Twitter och ni missar väl inte att vi finns på, på glimt.tv, vår play-kanal. Ni hittar oss även på Youtube, där bara ska glimt tv så hittar ni hur mycket som helst där. Håll och... i hatten här nu så vi får några trevliga veckor här framöver. Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Roems Maskin. Vi tar hand om era fastigheter! Elektra Lindblad och Gräsdalens Däckservice i Karlstad.